jag till skateparken. Hej då! Nej men tjena det. Tjena! Kom med till skateparken. Ja! Jag är bäst! Hejdå! The end. Åh, oh, jag är så hungrig! Jag ska dra till McDonald's! Tack! Norrlänning ute till sjöss. Och jag heter då Börje och jag är sugen på en paddeltur. Hej då! Nej men se där, en haj! Då är det väl dags att paddla hem. Vilken härlig dag. Som är det fisvart. Hej! Nullar! Pappa, vet du vad? Vadå, Echo? Jag vill flyga till månen! Men Echo, du kan inte flyga till månen. Du är en ekorre, ingen människa. En dag tänker jag flyga till månen. Men Echo... Twenty years later. Farväl, min lilla vän. Hej då! Oj. Ja, men hejsan, är du redan tillbaka? Jag trodde du skulle vara i månen.